Jag har vunnit ett pris av köket. De har satt igång en boxprenumeration. Och jag har vunnit att jag ska få åka dit och öppna upp en sån här box. Häng med mig! Tja! Hej, är det Agnes? Ja, hej! Ja, hej, välkommen! Oj, vad spännande! Ja, ett litet magasin. Oj, vad fint, lite blomsterströssel. Det är ju grymt att ha på typ så här kladdkakan eller på glassen eller någonting. Ätbara, jättefint. Kaffe. Åh, sånt här fint vaniljsocker, gud, det älskar jag. Mm, grymt. Lindt crème brûlée. Den här har jag smakat, det är typ världens godaste. Mm. Finnkrisp, knäckebröd, surdeg. Aha! Ja, finnkrisp har man ju ätit, men det här blir något nytt då att testa. Åh, lakritsfabriken. Alltså, de gör ju det bästa lakritset man någonsin har smakat på. Och jag skulle tipsa om att göra en fudge gjord på karamelliserad mjölk, mörk choklad och lakrits. Så bara hackar man i lite och liksom strö på toppen eller blandar i smeten. Pepparprovning. Oj, vad spännande. Aha. En liten pepparblandning. Kul. Ha i matlagningen. Och här har vi dessert, olivolja smaksatt med apelsin från Zeta. Åh, gud vad gott. Oj, och sen kommer det en kökshandduk från Morberg här. Det var ju fint. Någon städprodukt. Ja, men det är alltid bra. Alltså, det blir ju skitstökigt i köket när man lagar och bakar mat. Så att städa upp efter sig, det är ju inte att underskatta. Gud vad bra! Ja, men den här boxen, alltså vilken grym box. Jag tycker att produkterna här i är jättegrymma och så kul att testa i min matlagning. Och som matbloggerska så är det väldigt kul att få testa lite nya grejer och man har inte alltid tid att hitta allt det här i hyllorna. Så att den här boxen, alltså det är prenumeration på den en gång alltså. Jättemycket bra och spännande produkter. Tack snälla, köket!